Det ni hörde nu, det var en sång som heter Slumra bredvid. Och det var den ena kören, det vill säga hembygden, som sjöng den sången. Sen lite senare i programmet så kommer sångkompaniet, och det är de här som är bakom mig här just nu. Och de är under ledning av Christian Berndalen då. Vi ska sjunga en sång till innan Anna-Lotta kommer in här. Och då har vi fått låna hennes pianist, och det är vi jätteglada för. Och det är Niklas Medin, så ge honom en gång. Vi kanske skulle säga tack så mycket till Per också, Per Andersson, som var med och spelade dragspel här. Han försvann, tror jag, som genom ett trollslag, men tack så mycket Per. Är det så att jag tror att julen är här? Thank you.
för att lyssna på oss ikväll. Men det finns så mycket annat ni kunde ha valt. Det är fotboll och jag vet inte allt vad det är. Och tusen andra konserter. Men ni har så bra smak att ni kommer hit. Det känns så härligt för oss. Den här första sången, jag vet inte om någon av er har hört det förut, men det är en nordnorsk julsalm heter den. Och det var en man som heter Roland Tiger som skickade ett mejl till mig. Där han skrev så här: Anna-Lotta, jag har en sång som jag tror skulle passa dig. Så skickade han en länk. Så lyssnade på den och där sjöng en av mina favoritsångerskor, Kristel Alsås, en norsk sångerska. Helt fantastiskt. Och det är ett ganska roligt namn det här, Roland Tiger, om man tänker efter. Det här med julnamn. Jag har en kompis som heter Elisabeth Lax. Och när hon skulle hälsa på en av mina andra kompisar och presenterade han sig för henne, då sa han: hej, jag heter Georg Gedda. Då var han helt säker på att, eller hon trodde att han skojade, men det var ju sant. Ja. Det har ju ingenting med saken att göra, men det är lite roligt. Så blev den här sången översatt till svenska av denna Roland Tiger och så blev det nordnorsk julesalm. Men så fint ni sjöng den också, båda körerna, eller hur? Det är så här att jag har varit tillsammans med samma man i 50 år. Det tycker jag är det är ganska bra jobbat om jag får säga. Framförallt i den här branschen som jag befinner mig i. Och han är trummis. Vilket innebär att han har gjort i ordning det allra finaste lilla slagverkskit som står där. Så det ni ser överst här, det låter så här. Wind chimes. Mycket snyggt tycker jag. Och så har vi den lilla cymbalen som... Ja, har man tur så träffar man den, för den är så liten. Och sen har vi klockspelet som, för det mesta så prickar jag faktiskt rätt. Men när jag spelar fel så hörs det direkt och jag bjuder på det. Vi får se. Men nu ska vi använda det här lilla kitet i en sång som jag tycker mycket om, som heter A Cradle in Bethlehem. Till ages.
sida, som är alldeles ny i detta sammanhang. Han har ju spelat faktiskt med nästan alla artister som finns i det här landet. Han är en äkta stockholmare faktiskt. Det är inte så många som bor i Stockholm som är det. De flesta är inflyttare, precis som jag. En pitebo hamnar i Stockholm. Men du är faktiskt en äkta stockholmare. Men det är så att han är liksom varsläkt i Arvika. Så när vi kom in i stan och började snacka värmländska på mig, vad bättre. Jag tycker du passar så bra med det. Det blir så roligt faktiskt. Det är roligt att höra. Det, liksom, det blir mysigt på något vis. Det. Ja. Och, men ja, nej, tramsigt. Framförallt så vill jag säga så här, du är en jättetrevlig man. Ser bra ut och intelligent, vet jag. Och framförallt spelar du fantastiskt piano och sjunger dessutom. Niklas Medin, mina damer och herrar. Nu ska vi göra en sång som ni kanske känner igen lite mer. Den heter Have Yourself a Merry Little... Ja, den har ni hört, va? Den är faktiskt en ganska väl sjungen sång. Men jag visste inte förrän jag slog upp det alldeles nyligen att det var Judy Garland som sjöng den allra första gången i en filmmusikal som hette We'll Meet Again in St. Louis. Let your heart be light.
och så sjunger hon allvarliga, långsamma sånger. Och det är ju sant. Jag har långt hår mittbena, sjunger allvarliga sånger för att jag tycker det är så kul att sjunga allvarliga, långsamma sånger. Men vi ska göra ett litet undantag här nu. Och så innan jag gör det så ska jag berätta en historia som har fått av en väldigt ovän, eller säkert många som har hört den. Framförallt har jag hört den. Men jag tycker den är lika rolig varje gång, så jag tänkte faktiskt berätta den. Den härrör sig i en by som heter Lillpite. Är det någon som har varit där någon gång? Det är alltid någon som... Alltså det är fantastiskt. Det är ingen jätteby, det vet du. Men det händer grejer där. Det ska ni få höra. Det ligger ju alltså då utanför själva Storpite som där jag kommer ifrån. Där hände det sig så att en kvinna nyligen hade blivit änka. Och hon ska ju då sätta in en dödsannons i den största dagstidningen som finns i Piteå. Eller ja, finns bara en faktiskt. Den heter Pite-tidningen. Och där svarar en man på annonsavdelningen. Jaha, vad har du tänkt att det skulle stå i annonsen då? Det ska stå bara Gunnar har dött! Jag hör vad du säger, men jag måste få säga det är konstigt då. Och bara ha något så litet. De flesta sätter in en dikt och framför allt måste man ju berätta var och när ska begravningen hållas. Men du hör vad jag säger, det ska nu stå bara Gunnar har dött. Jo, jag hör vad du säger. Men vet du har tur idag för att jag råkar vara på väldigt bra humör. Jag känner mig nästan lite generös ska jag säga. Så jag ska bjuda dig på 3 extra ord för samma pris ska vi säga. Nu blev det tyst i luren precis som det blev här. Sen kom den. Skoter till salu! Det tycker jag är väldigt roligt. Och smak! Det är så små ute i smällen nu då. Och detta får oss ju osökt att komma in på nästa sång. Inte alls faktiskt, men ändå. Nu gör vi ett Christmas medley, eller hur? Med lite kända... Nu hoppade jag över en sång. Men det gör ju faktiskt ingenting, för ni är beredda eller hur på det? Då gör vi som det står i programmet. Nu ska vi få göra något helt annat. Absolut. Så här blir det när man har varit ute på en turné. Det här är 8:e konserten på raken. Man blir lite mjuk i hårddisken på något sätt. Men här kommer en väldigt fin sång som jag fick för ganska många år sedan av Peter och Mark. Är han bekant? Ja. Och han har skrivit den här sången till mig och den heter Om du ännu kan känna. Och så har den fått ett fint körarrangemang till. Här kommer den. Bort av vinden.
neråt, så kan det kännas skönt med någonting som i alla fall lite styrfart som kommer här. Eller? Ja. Don't win our game.
här att 1984, då var jag med och gjorde något av det roligaste jag faktiskt har varit med när det gällde att stå på en scen. Och det var tillsammans med Björn Skifs, han var ju liksom stjärnan, och Simon och några andra som fick sjunga lite kör och dansa lite och sjunga lite duett med Björn Skifs. Och den hette Care of Oscar Wilde, fruktansvärt kul. Och Björn är precis så där trevlig som han verkar vara. Det är faktiskt så. Jag har ju träffat honom, så jag vet ju. Han är alltid trevlig, mycket snäll man. Och så låg han på Svensktoppen oerhört länge med en sång som heter Håll mitt. Den har ni hört. Och Björns pappa, då var ju från Vansbro då, men hans pappa sa en så fin sak som jag vill citera. Han sa så här: tänk, det är så roligt att leva, för då får man ju se vad som händer. Och jag kommer på att det ligger väldigt mycket i det där. Att man får vara med och se vad som händer. Och det som händer precis nu, det är att vi ska göra den, du och jag. Håll mitt hjärta. Oh.
Niklas solo på våra interna program här. Och det har det är en stor ära förstås. Det innebär väl kanske någonting annat också. Men jag brukar ibland spela på flygen som finns. Nu är den så pass till instängd så att jag får hoppa över det idag. Jag tänkte jag istället skulle spela ett eget stycke. Fördelen med det är att ingen vet om jag spelar rätt eller fel. Knappt jag själv faktiskt som jag spelat här. Jag leker ibland, alltså jag är ingen kompositör som, men jag leker ibland med tanken om jag leker att det är Jules Sylvain, ni vet den här slagerkompositören. Han ville väldigt gärna, alltså han var fantastisk, men han ville liksom få ett erkännande som kanske någonting mer. Så han skrev ju faktiskt några operetter som har försvunnit ut i glömskan. Men då tänkte jag i min stilla sinne att om jag ska försöka skriva en sån här operettaktigt så tänkte jag spela det som jag kommit på. Och då försöker jag använda det av Jules Sylvains olika vändningar och sånt där. Låna in lite sånt där. Ja, ni får.
Och så lika spännande att se vad som kommer in den här redan. Det börjar bli på gränsen, men ja, det gick idag också. Det är så här att det är en sång som jag har sjungit i väldigt många år. Jag tröttnar aldrig på det, för jag tycker texten känns ständigt lika aktuell. Och det är Var kommer barnen in av Hans och Wolf United. Och jag har ju en svåger som heter Per Anders som inte fick leva sitt liv klart. Och han tyckte så väldigt mycket om den här sången. Han bodde uppe i Boden, så sa han alltid när jag kom dit: snälla Anna-Lotta, kan ni inte sjunga den där sången, du vet, den där som handlar om barna, du vet. Och det gjorde jag alltid gärna för honom. Och för mig själv och jag, för jag tycker så mycket om den. Och nu tänker jag alltid på honom när jag sjunger den. Så det blir lite grann Per Anders sång. Här kommer den. Don't let
han är lite förkyld så jag tycker det är extra. För ungefär drygt fyra år sedan så bestämde sig min son, numera 37 år gammal, gifte sig med sin dåvarande svärdotter. Och de förlade bröllopet i Kroatien bara för att de tycker det är så varmt och vackert där i september. Så hade de nog hoppats på att kanske inte alla skulle tacka ja, för då kan det bli lite mindre ekonomiskt kämpigt att bjuda väldigt många. Men alla tackade ja, så det blev ett jättebröllop och det var fantastiskt kul. Det var bara en sak som inte var så kul tycker jag. Och det var att de bad mig och liksom på något sätt krävde att jag skulle sjunga en sång för dem på bröllopet. Och han känner mig bra, min son, efter alla dessa år. Han vet att jag gråter för absolut ingenting. Kan inte sjunga på begravningar, kan inte sjunga det minsta när jag blir rörd. Och ändå så tvingar de mig att jag ska sjunga en sång. Det är ganska elakt tycker jag. Men de var envetna och dessutom till yttermera visso, fint ord det där tycker jag. Till yttermera visso så sa de att och så ska du sjunga en Stevie Wonder-låt som heter Overjoyed, som jag aldrig har hört förut. Som var jättesvår dessutom. Det var jättejobbigt för mig det här. Så jag, men okej, jag antar utmaningen, för får lov att klara av den. Så börjar jag öva och så grät jag. Och så övade jag nästan och så grät. Och så där höll jag på. Och så kom gitarristen som skulle kompa mig och så spelade han så fint och då grät jag för det. Och så kommer dagen för bröllopet. Jag håller på där och kämpar och så har jag bett min bästa väninna, en sångerska, en väldigt bra sångerska, som är gudmor till min son, att hon skulle vara standby så att säga, för det kommer nog inte att gå så bra det här. Ja, så reser jag mig upp, stunden är kommen, så säger jag till min fräsa, nu får du bara klara av det här. Skärp dig Anna-Lotta, klara av det här. Och så tänker jag på Stevie Wonder då, som har sjungit den här sången så fint. Han ser ingenting. Då tänker jag, jag blundar hela sången. Jag tänker att jag ser ingenting. Jag blundar hela sången. Och jag kom igenom, kan ni fatta? Det gick vägen. Ända till sista tonen. Då blev det en sån där gråtattack. Men jag känner mig otroligt nu. Och därför så vill jag fråga den nu. När jag inte alls är på något sätt rörd på det sättet. Så nu ska ni föra en sång som ni säkert heller aldrig har hört. Har någon hört Stevie Wonders Overjoyed? Här var det, en. Ingen med, ingen här. Tänk så spännande, ni ska få höra en sång som bara dirigenten har hört. Här kommer den, Stevie Wonders Overjoyed. Just for two.
vad ska ni säga, det är en sån dum fråga. Jag tycker det är jättefin i alla fall. Och nu tänkte jag prata lite grann om det här med julstämning. Det är inte så mycket snö här i Karlstad, men kallt så du förstår tycker jag. Det blåser och är iskallt, men här inne har vi det väldigt mysigt tycker jag, med alla levande ljusen. Adventsljusstakarna och så glimrar det lite i kronorna. Och så när man, jag tycker det är lite mysigt ändå när mörkret kommer. Alltså där man tänder ljus inne, men det är inte kul någon länge, det tycker jag inte. Men det är lite mysigt ändå, det där i början. Och sen värmar man sig kanske lite glögg. Man tar en pepparkaka och lägger lite mögelost på, det är gott. Eller vad tycker ni? Ja. Och så är det ju väldigt gott tycker jag, dagen före julafton, om man har möjlighet att få smaka på den nyuttagna grillerade skinkan. När den kommer ut och den är varm så skär man en tjock härlig skiva, lägger den på falurut, mycket smör. Och så smälter smöret när man lägger ner skinkan där. Och så på med senap, kanske skånsk grov, jag vet inte. Och sen ett glas iskall julmust till detta. Jag menar, kan det bli bättre än så? Jag tycker inte det. Skinkan nästa dag är jättetråkig, kall då. Ja, jag smakar aldrig på det nästan då, men det är just det där dagen innan. Men så är det också på julafton. Klockan 15.00. Jag är 68 år, fortfarande barnslig. Tycker det är jättekul att se hela Kalle Anka. Jag vill se alltihop, fast jag känner igen allting. Replikerna till exempel. Hej, Bos! Mamma mia, hundar börjar tala mat! Du lider mitt råd att flytta ihop med denna där. Lay.
ändå, jag vet inte riktigt. Vad känner ni? Är det lite kul eller? Men nu ska vi göra en väldigt, tycker jag, väldigt fin julsång som har varit med alla de 28 år. Det här är mitt 28 år som jag gör en sån här julturné. Och 2020 fick ju ingen åka på julturné, så det var lite tråkigt där. Men nu är vi, får vi vara ute igen och det känns fint. Och den här sången har varit med varje gång. Den heter Stilla natt och det är Frans Grober. Det gick väldigt fort här nu på slutet och vi har kommit fram till det som skulle avsluta
den här konserten. Och innan vi berättar någonting om det så vill jag tacka naturligtvis både nu helt plötsligt Christian Berndalen här och Gunnar Holmgren och Sångkompaniet och Hembrygden. En varm applåd till alla som har lyssnat. Och den mannen, han står här nere, han heter Per Garenkrans. En varm applåd, Per! Och som avslutning så har vi ett Christmas Carol medley som vi har faktiskt gjort den här sången i flera år. Det börjar kännas som lika viktigt att göra den som kanske för andra på helga natten och sånt där. Den har blivit liksom den måste vara med bara. Det är så himla kul att göra det här. Den är kring 20 minuter bara. Nej, den är 5 minuter högst. Och med detta stycke så vill vi tacka för att ni kom. Och så vill vi säga så här, från oss alla här till er alla där vill vi säga en riktigt god jul. Vi har inte övat på det. Funkar det?
säsongen så ska jag bara berätta lite att Niklas och jag här, vi har öppnat en väldigt liten exklusiv skivbutik som öppnar en väldigt liten stund. Den finns där nere. Vi säljer såna här, ni vet, plastskivor runda som man kan stoppa in en apparat och så låter det i högtalarna. Vet du vad jag menar? CD. Ja, CD-skivor. De låter faktiskt mycket bättre än Spotify. Jag ville bara slå ett slag för det. Och där finns sånger som ni har hört ikväll, eller nästan alla som vi i alla fall, jag har varit inblandade i, finns. Kort eller kontant som ni vill, men alltså känn inte kravet från mig nu, utan ni kan gå rakt ut i kylan om ni tycker det känns bättre. Det får ni göra precis som ni vill, det är helt okej. Men det är så här att den här sången som vi ska göra, jag vet att ni alla har hört den, ni kan texten. Och jag är från Piteå som sagt, även om jag föddes här i Karlstad 68 år sedan på lasarettet, så är jag vuxen i Piteå. Och därför vet jag att det är lite roligt det här med om en kille ska beskriva en uppenbart väldigt snygg tjej. Då låter det så här: ja, det var ju så ful. Då vet man vad det är som gäller. Om en pitebo har turen att bli bjuden på en fantastisk god middag, vad säger han efteråt då? Ja, det var ju ett äckligt, det gick ju ner. Och sen det allra bästa av allt, det är, som toppar allt, det är Ronny Eriksson som jag har jobbat mycket med, ni vet vem det är. Så var jag uppe i Piteå så hade jag inte träffat honom på kanske 5 år. Promenerade på Storgatan och så ser jag hans ryggtavla i det här kaféet som han hade för länge sedan. Så ser jag ryggtavlan, jag går in och hälsar på Ronny, det var så länge sedan. Och så klappar honom på ryggen, han ser inte mig. Hej Ronny! Då vänder han så. Ja, är du här nu igen? Förstår du hur vi har det, va? Ja. Så därför säger jag att den här sången, om ni skulle få lust att sjunga med lite grann hela tiden eller bara ibland eller i refrängen, så känner jag att ja, skulle jag då bli direkt ledsen? Förstår ni vad jag menar? Tack så mycket för ikväll.
Yeah.